ju samma utmaningar som det är för alla biståndsorganisationer. Och det har ju till exempel varit det här att de har förbjudit kvinnor att arbeta för utländska organisationer. Det har varit ett jättestort problem för oss. Och det är fortfarande så att kvinnor delvis jobbar hemifrån och så. Samtidigt har vi fått undantag då på många områden. Så det är ett komplicerat läge och det förändras hela tiden. Så att det är svårt att beskriva med bara några korta ord. Är det både utbildningen och sjukvården eller bara mest sjukvård och arbetslivet? Vad det gäller utbildningen, då handlar det ju om att de öppnade aldrig skolorna för flickor över klass 6, alltså flickor över 12 år. Och då har vi kunnat driva vidare de flesta av våra skolor. Det var alltså de statliga skolorna som inte öppnade. Men inte på alla platser i landet, och det har liksom förekommit problem helt enkelt kring att undervisa äldre flickor. Sen har det ju förekommit problem då, eftersom kvinnor inte får arbeta för internationella biståndsorganisationer. Då finns det viss verksamhet, till exempel utbildningar av kvinnor måste ju skötas av våra kvinnliga anställda. Eftersom det är ett könsuppdelat land. Så när våra kvinnor inte får arbeta till exempel med att utbilda kvinnor inom enklare yrken som liksom skönhetssalong eller skräddare eller så. Då blir det ju en massa kvinnor som inte kan få tillgång till den utbildningen, för att den kvinnan som jobbar för oss inte får arbeta. Så det är de problemen. I sjukvården har inte varit så mycket problem. Vi har liksom fått undantag för sjukvården. Vad tycker du att hur viktigt det är att en festival i Sverige, en filmfestival, och höja rösten för kvinnor som bor i det landet, i den politiska situationen som finns i Afghanistan? Hur viktigt det är att en festival i Sverige hållas för deras rättigheter? Jag tror att alla röster om Afghanistan och från Afghanistan är väldigt viktiga. Det största hotet mot Afghanistan är ju egentligen att omvärlden slutar prata om Afghanistan, slutar ge stöd och så vidare. Och vi märker ju till exempel en väldigt tydlig skillnad nu, har det blivit väldigt mycket Ukraina. Då är det mindre intresse för Afghanistan. Så det måste hela tiden fortsätta. Att man inte glömmer bort Afghanistan, som ändå är ett land som ligger ganska långt bort från Europa, långt bort från Sverige. Och inte, det är liksom inte självklart att det finns högst upp på dagordningen. Så därför måste man hela tiden påminna om Afghanistan och situationen där. Om du tar Sverige som ett vän till Afghanistan, som har alltid varit, och Svenska Afghanskommittén som alltid hjälpt folk. Med den här politiska situationen som vi ser just nu i Afghanistan, hur ser du fortsättningen med er arbete i Afghanistan? Omvärderar ju vår verksamhet hela tiden. Det har vi alltid gjort. Vi ställer oss alltid frågan, vad kan vi göra bättre i framtiden? Så det fortsätter vi ju med. Och det är inte så lätt att svara på frågorna. Det finns ju, talibanregimen är ju inte, de är inte en enhetlig grupp av människor. Utan det finns ju extremt konservativa, det finns mindre konservativa. Det finns delar av landet där vi inte alls har några direkta problem med de som företräder talibanregimen. Alltså de lokala makthavarna och så. Och det finns andra delar av landet där vi tycker att de kanske till och med är striktare än vad de behöver vara och så vidare. Så vi arbetar liksom med den frågan hela tiden. Och den största frågan gäller ju kvinnors rättigheter. Men det är ju inte bara den, utan det är behovet av utbildning till exempel. Vad ska utbildningen innehålla? Vem ska sätta agendan för liksom hur utbildningssystemet ska fungera? Många frågor. Tack så mycket. Tack.